nu är det dags. Ska vi köra så eller så? Vi tar så, mer dynamiskt, transsonisk. Vad fan? Dagens kombination. Nej, ni kan inte sluta fyra rutiner. Ni får vänta med driven, så här. Ja, håll allt detta. Ring sen också. Och inga vårt hästarna. Ja, nu kör vi. Jag känner kraften i en donje. Jag ska vara på gränsen. Jag ska vara on. Ska det vara så? Ska det vara? Inte peta på den där. Nu kör vi Daniel, 3-2-1-16-0. Hej då, jävla fysen, mot dig går det. Lars har ingen körkort. Action, pucko. Kom igen. Vad är för jävla skit man såg på oss? Vilken höjd! Den var bra. Det var poesi. Undrar vad dunk fan på vägen. Den är i Värnamo, tror jag. Där borta är dunken. Chip, chili, vip. Här är maracasen. Den har flugit. Maracasen åkt in i dunken alltså. Men kolla den där, vet du. Det måste funkar den fortfarande? Jo, funktionskontroll. Titta, ni är som ni. Bara lättad lite. Här, ja, men det där gjorde vi bra. Ska vi prata om Donje? Kära vänner. Den är öppen. Ja, nej, den var stängd. Nej, den var öppen. Den är transsonisk, den där dunken. Vem var det som öppnade den? Datum 1923. Och den har en litet läckage, ett litet inkontinent, droppläckage längst ner. Ja, nog blir det en liten kör för den. Ska det riftdunk? Den riftade upp lite lätt i den dunken, så vi ser. Smäll. Ja, jävlar! Som den där också smittar. Fy fan, vilken pytta. Det var... Ja. Varför sjöng du inte sjunga? Kära mor, da.